Hej, i denna videon tänkte jag visa en sminkning. Och ja. Och det första jag gör är att sätta upp mitt hår. Så. Sen, jag kommer inte ha så mycket basen. Jag kommer bara concealer och puder. Och min concealer är från Kanier, Rollon. Den tar jag under ögonen och lite på ögonlocket. Och sen kommer jag ta ett textstift från Clarasil som täcker finnar och torkar ut dem. Så. Och sen bara... Så, sen tar jag ett puder och ni vet vilket jag alltid använder. Så. Och ja. Sen till ögonbrynen och jag har en typ eyebrow designer från The Bend. Och sen till ögonen. Så. Jag börjar med min primer. Så. Och till ögonen då. Jag börjar med en ögonskugga från Cubis. Mono eyeshadow i nummer... 26. Så. Så där fint blev det. Och det är rosa. Och jag kommer använda denna paletten från Castel Carol. Och denna eyeshadow från Jean Helen. Och jag kommer att blanda den och den. Och så hoppas jag att jag får ut mer av den färgen som jag vill ha. Så. Sen kommer jag ta en lila ögonskugga emellan här, alltså där ungefär, i mitten på ögat. Sen tar jag denna fluffiga borsten och blandar ut kanterna på detta. Sen kommer jag ta en mörkbrun ögonskugga i den. Så tar jag det med denna. Och det lägger jag i yttre V och sätter in i ögongloben. Så, och sen för att få ta bort skarpa kanter och sånt så tar jag en fluffborste utan någon skugga i och blandar ut. Och sen om färgerna här nere har tappat konsistensen så kan man bara fylla på dem. Sådär.
också en till highlighting. Och då kommer jag använda denna. Och jag kommer applicera den på händerna. Och jag highlightar här. Så. Och jag kommer att ta en glitter eyeliner från Viva La Diva. Så, och nu till mascara. Jag använder One by One The Colors of All Express mascara. Och sedan tar jag bara detta lättglanset.